Välkommen till Svenska Transportarbetarförbundet. Vill du prata med A-kassan, tryck 1. Eller dröj kvar så kommer du att kopplas till fackförbundets medlemscenter. Välkommen till Transport, du pratar med Linda. Hej Martin heter jag. Hej. Jag undrar, jag skulle vilja prata med någon som kan svara på det här som Stockholms stad har. Som heter Integrationspakten. Då ska vi se här. Då ska jag koppla dig till Stockholm till att börja med. Så här arbetskraftsinvandring och kollektivavtal och sådana frågor handlar. Ja, jag kopplar dig till Stockholm. Varsågod. Tack. Transport Stockholm, du pratar med Lars Karlsson. Hej Martin Stens heter jag. Hej. Jag har lite frågor. Sådär. Jag bor i Stockholm men jag är inte med i ert förbund eller så. Men jag har kollat lite här på Stockholms stads hemsida. Och då ser jag att de har ett projekt som heter Integrationspakten. Känner du till det? Nej. Det står så här. Integrationspakten är ett unikt medlemsnätverk med medlemmar från samhällets alla sektorer. Som bestämmer sig att göra något åt det faktum att tusentals människor står utan jobb. Trots att mängder med arbetstillfällen förblir obemannade. Och då tänker jag så här. De senaste åren i Stockholm så har ju transporter för mat och såna här gröna elcyklar och sånt där har ökat kraftigt. Och alla de, jag har börjat prata med dem som kör runt på gatorna. Och alla verkar komma från Indien, Pakistan eller Bangladesh. Och ingen kan prata svenska. Och då tänker jag om det är så att Stockholms stad har projekt med integration. Att de tar in ny arbetskraft och ger dem arbeten i transportsektorn. Nej, det är inte riktigt så det funkar. Det är ju, Stockholms stad har ju lagt ut alla uppdrag på upphandling på åkerier då, som ska hantera de här transporterna av olika slag. Och då är det här åkerierna som i sin tur anlitar arbetskraften. Det är de som anställer dem. Ja, om de är anställda. I många fall så är de väl inte anställda ens. Utan de har bara den här appen och så får de betalt för det de kör. Så det är inte så bra villkor. Ja, det är lite spjus. Och det beror lite på exakt vad de... Jag visste de här försöker ju... Men majoriteten av dem har ju inte riktigt koll på. Det är ganska konstiga anställningar och sånt är det. Ja, men vad har ni som fackförbund för policy mot det här? Tycker ni att det är bra de här grejerna eller är dåligt för era medlemmar? Nej, alltså våran policy är att vill man starta ett företag så ska man väl först och främst se att man har koll på alla regler. Det har de ju inte. Nej. Det är ju första problemet. Sen behöver man ju teckna ett kollektivavtal för de anställer och anställer. En del av dem blir ju tvingade av typ, till exempel Stockholms stad att de måste teckna avtal för att de måste ha vissa grundbitar. Ja, jag hörde att Fodora blev tvingade till det, va? Ja, mer eller mindre. Vi stressade dem och sen förstod de ju själva att de behövde ha ett kollektivavtal. För av alla cykelbudsföretag som levererar mat med cykelbud så är ju bara Fodora det enda företaget där du blir anställd direkt av Fodora. Volt och de här, de blir ju anställda via konstiga underentreprenörer eller egenanställningsformer till exempel. Där du inte egentligen är anställd utan det är väldigt oklart vem som är arbetsgivare. Ja, och de här Move by Bike heter de. De har ju några ramavtal med Stockholms stad visst. Jag vet, de har ju vi haft diskussion kring avtalsställning men vi har sagt att... För de vill ju göra ett eget avtal. Och det har vi sagt nej till. Vi har sagt att det avtalet vi kan erbjuda det transportavtalet. För de har ju skillnad mot, om man säger, på Dora de här.
så använder de väldigt speciella cyklar till exempel. Som är mer eller mindre eldrivna och sånt. De använder till och med bilar ibland. Så att, jag har väl mer eller mindre sagt att vi vill inte teckna ett speciellt avtal med dem som de vill. Nej, okej. Okay. Sen alltså, så såg jag att det var ett något nytt företag nu som ska köra miljövänliga paket. Han heter Chang och verkar vara en riktigt duktig företagare som han omsätter miljoner hela tiden och får nya investeringspengar från investerare och sånt. Och det går knappt att få tag på dem och de pratar bara engelska och de äger inga fordon och har inga anställda utan de verkar bara vara någon app liksom. Det känns som ett luftslott lite grann så där. Och jag tänker så här, finns det inte en risk att att såna här saker går över styr och att det skapas en ny underklass som kör runt på... Oftast har de ju cyklar med alldeles för låg sadel och cyklar i vintern. Och, ja, det känns inte liksom så, som att det är världens bästa arbetsmiljö. Nej, det stämmer. Och regeringen pratar samtidigt om cirkulär ekonomi och att allting ska bli så bra och att man ska värna om arbetarnas rättigheter. Det är den här mål nummer 8 i Agenda 2030. Men det går ju helt åt andra hållet vad jag ser. Men jag vet inte. Jag ser bara det som händer i min stad. Liksom. Alltså problemet är ju att vi har ju den svenska modellen som i mindre arbetsgivarna utnyttjar. Och det är ju att i Sverige är det ju löner och sånt sätts ju inte via lagar som i till exempel Tyskland och England. Nej. Men i Sverige sätts ju löner via kollektivavtal. Mm. Och har man inget kollektivavtal då får man ju komma överens om vilken lön som helst. Och det är här de här arbetsgivarna utnyttjar. Det är de som sätter lönerna. Okej. Okay. Och de här som jobbar och har de här jobben, det är ju folk som inte sätter motkrav. Utan de accepterar de villkoren de får. Det är ju det som är problemet. För här, om vi tar här i Stockholm, alla lätta jobb har ju folk med utländsk bakgrund. Dels för att de studerar, kanske de vill tjäna extra pengar. Och sen för att de behöver ha ett jobb och kunna få stanna i Sverige. Ja. Det här utnyttjar ju arbetsgivarna. Och det är tyvärr inte olagligt. Nej. Problemet är ju då, om den här anställde då visar sig ha fått fel lön, ja, då blir han ju utvisad. Ja, okay. Men företaget drabbas inte någonting av det. Nej. Och sen så, nu börjar jag gå runt och kolla på alla de här olika företagen. Och då, när man ser på deras hemsidebilder och sånt, då är det alltid liksom människor med, nu ska jag akta mig så att jag inte säger fel, men med svenskt utseende som kör de här konstiga fordonen. Och det är nästan aldrig en asiatisk person liksom. Och det är 99% av fallen, så de som är ute på gatorna är ju asiater. Ja. Och men en annan fråga då. Hur går det ihop då med facket och arbetsrätt och sådär och Agenda 2030? För då ska det ju vara ett system som ska gälla globalt. Ja, alltså problemet är ju det att jag som ombudsman till exempel, alltså transport kan ju bara företräda personer som är medlemmar. Majoriteten av de här som jobbar i de här branscherna på de här företagen är ju inte medlemmar. Så jag kan inte företräda dem. Om de får problem med arbetsgivarna som blir utnyttjade, ja, då måste de anlita en advokat. Ja, men det är det som är det stora problemet för oss. Vi har svårt att organisera de här arbetstagarna som jobbar på de här företagen i de här branscherna. För att de oftast vet inte vad facket är. De tror att vi är en myndighet. Bland annat. Tror de att vi är ett försäkringsbolag. Ja. Så de har inte förstått vad egentligen ett fackförbund i Sverige är. Vissa har ju också väldigt dåliga erfarenheter på sina hemländer. Till exempel där facken är korrumperade. Till exempel. Och inte hjälper någonting alls. Ja. Så att problemet är ju att om inte någon driver ett ärende till arbetsdomstol eller till tingsrätten så kommer de här företagen att kunna få utnyttja den här. Om inte politikerna går in och sätter regler. Och det är ju det som är problemet. Ja, men exakt. Men då tänker jag, eftersom jag har läst på lite om Agenda 2030 och det handlar ju liksom om att ta bort
regeringens makt mer och mer och heter det decentralisera eller centralisera? Alltså man vill ju ha en övergripande makt för alla länder. Och hur ska ett fackförbund då i lilla Sverige kunna få igenom sina regler och lagar när regeringen i princip arbetar för att avveckla sig själva? Ja, det ska vi inte påstå att vi... Ja, det beror på lite hur du ser på EU, men vi jobbar ju som fackförbund, så jobbar ju vi med att trycka på försöka ändra och åtminstone skriva lagar som passar våra verksamhet här uppe i Sverige. Till exempel, vi har ju mobilitetspakten, till exempel det med transporter och sånt. Jag kan ju bara prata för transporter, jag vet inte alla andra faktorer, men LO jobbar ju med de frågorna som vi anser är viktiga via EU. Sen har ju vi andra organ som vi samarbetar med. Kanske inte alla har egentligen så mycket politiskt, men vi påverkar på olika sätt. Vi har ju NTF, ETF och sen ITF. Vi arbetar inom transportsektorn, inom Norden, i Europa och i hela världen. Okej, vad heter den organisationen som är i hela världen då, som ni ligger under? Förlåt? ITF. Förlåt, nu var det dålig mottagning här. Kan du bokstavera det? ITF. Så du säger Ingvar först? Ja. Tore Sigurd? Nej. Fredrik? Fredrik Oxford. ITF, okej. Och det är då på liksom FN-nivå då, kan man säga? Nej, det här är en samarbetsorgan inom facket bara. Ja. Men... inom transport som handlar om, det är framförallt land och framförallt sjötransporter då, som ITF hanterar. De försöker samordna hela världen då. Jag är möbelsnickare, så jag har ju haft mycket transporter från fabriker i Småland och sådär, Västergötland, upp till Stockholm. Och de har ju jättetufft och sådär. Och jag tänker också då, när alla de här företagen som transporterar saker, det är ju sådana här globala företag som Amazon och sånt, där många människor köper saker. Och så hamnar de väl i Sverige och så körs de ut oftast hem till kunden, eller så körs de till någon sån här... Ja, fast de ägs ju inte, det är det som är problemet. De ägs ju inte. Amazon, det de gör när de etablerar sig här i Sverige till exempel, det är att de tar in en underentreprenör. I det här fallet är det Kini Nagel som har fått i uppdrag av Amazon att hantera deras, kan man säga, etablering här i Sverige och i Norden. Så i princip så är ju Kini Nagel en kund som slutar avtal med Amazon. Mm. Kimi Nagel? Ja, Kimi Nagel, det är ett företag vi har, det är ett transportföretag från Tyskland som har funnits bra länge här i Sverige som transport som vi organiserar. Så vi har, företaget har kollektivavtal med oss. De har ju fått i uppdrag att, då, att hantera distributionen av allting du beställer på Amazon här i Sverige. Mm. Men finns det inte en risk att... jag tänker då på Stockholms stad som går med i såna här... Jag kan tyvärr inte diskutera vidare, för jag har en förhandling här nu om drygt 2 minuter. Ja, okay. Så vi får tyvärr avsluta den här diskussionen. Jag förstår. Men tack för svar. Det var jätteintressant. Ha en bra dag och en bra förhandling. Detsamma.